Vänsterpartiets utrikespolitiska talsman sa att en rödgrön regering inte kommer att föra en sån Mellanösternpolitik som Socialdemokraterna gjorde under Göran Persson. Stämmer det? Det har ju skett absolut en del förflyttningar sedan jag blev partiledare. Och den synen vi har idag, den påminner också väldigt mycket om just att våga vara tydlig både mot israelerna och mot palestinierna. Men också att man måste ha relationerna med båda. Lika självklart det som att Israel måste ha rätten att försvara sina medborgare. Lika självklart måste det vara krävat att ockupationen och muren försvinner från Västbanken. Och den balansen är så väsentlig. Var det inte så under Göran Persson? Ja, men det fanns en annan diskussion som Göran förde in. Han tyckte att det hade kantrat för mycket åt att mera förstå palestiniernas villkor än de villkor som israelerna lever under. Och jag vill fortsätta med att se båda, för det finns ingen lösning om inte civila på båda sidor i den konflikten kan leva fria. Så här finns det en skillnad mellan dig och Göran Persson i de här frågorna? Ja, i den analysen finns det det. På vänsterkongressen 2008 så sa Lars Ohly att USA är det största hotet mot demokrati och mänskliga rättigheter i världen. Håller du med om det? Nej, det håller jag inte med om. Ser du några problem då i att utforma en gemensam utrikespolitik med en partiledarkollega som tycker att USA är det stora hotet mot fred och demokrati i världen? Lars Ohly, Maria Wetterstrand, Peter Eriksson och jag och våra partier har formulerat tydliga, klara ställningstaganden i Europapolitiken, i försvarspolitiken och i utrikespolitiken. Och det är jag väldigt stolt över. Och det handlar verkligen om att våga stå upp och vara utopisk också i utrikespolitiken. Våga kräva att baser med kärnvapen ska inte finnas. Våga vara utopisk med att kampen mot massförstörelsevapen måste bli en del också av svensk säkerhetspolitik. Så frågar du mig, är det något problem med att ha Lars Ohly med i samarbetet? Absolut inte. Jag är stolt över att vi alla tre. Så han får inget inflytande i just denna del som handlar om synen på USA? Men du får väl lyssna. Har inte Lars Ohly varit här? Du får väl lyssna med honom om just den citatet. Men jag säger, Lars Ohly är en hederlig demokrat. Mm. Som det inte är något problem för en socialdemokratisk partiledare att samarbeta med regeringsställning. Fast de flesta utrikespolitiska kommentatorer och experter är överens om att stabiliteten och den världsordning som har rått sedan andra världskriget skulle äventyras om USA drog sig bort ifrån de militära baser. Man ska komma ihåg att det vi skriver om gemensamt handlar just om kärnvapennedrustningen. Det handlar om det som Barack Obama, en viss president i USA, också har förbundit sig vid. Han har sagt att vi i USA är den stora kärnvapennationen. Vi måste gå före i avvecklingen. Det stödjer jag. Och jag tycker det är rimligt att också se en framtid där det inte finns kärnvapenbaser, amerikanska eller andra, i andra länder. Men det står ju inte kärnvapenbaser. Ja, det står amerikanska baser. Det jag har varit med om detta dokument. Jag kan dokumentet. Det handlar om kärnvapennedrustningen. Och jag har också en dröm. Sa jag i talet idag med. Kalla den utopisk. Men också utopiska drömmar måste man arbeta för. Som handlar ni inte om den, nedrustning. Varför har ni inte den drömmen då när det gäller Ryssland? Ja, men jag sa det i USA och andra länder. Jo, det handlar inte bara om nämns, USA. Ryssland nämns ju inte i det här dokumentet. Det står USA och andra länder. USA har de allra största vapennationalerna. Kärnvapennationalerna utanför sina egna gränser. Detta har presidenten i USA också åtagit sig att förändra och ta ett ansvar för själv. Så Mona Sahlin, trots vad din utrikespolitiska talesperson Urban Ahlin har sagt om det här, så tycker du att detta är ett bra dokument? Ja, absolut. Apropå det USA. Var Lars Ohly som applåderade. Ja, jag hörde det. Det var ingen annan. Apropå USA, jag byter ämne för att det blev lite tens här. Nej, fortsätt gärna om du vill. Thomas Bodström som står där nere flyttar till USA efter valet. Vad tycker du om det? När han just har blivit vald för riksdagsledamot. Thomas Bodström är en fantastiskt viktig kämpe för socialdemokratin i valet. Han kommer att jobba stenhårt varje dag. Han står på riksdagslistan. Blir han vald så kommer han också bli en fantastiskt bra riksdagsledamot för socialdemokratin. Men kommer han att bli minister under en
nästa mandatperiod och blir en rödgrön regering? Då kan jag upprepa det besked som jag brukar då. Om vi, eller när vi vinner valet den 19 september, så finns det bara en person som vet vad hon blir för minister. Det är jag, för jag tänker bli statsminister. Det övriga får vänta. Jag har ju försökt några gånger med dig, Mona, och prata om det här med fördelningen av ministerposterna. Men du har ju varit... nästa år så kan du fråga hur det blev. Mm. Men jag tänkte bara fråga nu om du har funderat något mer på min roll i det här sammanhanget. Ska du vara med också? Jag bara tänkte fråga. Kulturminister är ett jobb som ligger nära journalistiken, men, till exempel. Menar du att jag ser så desperat ut att jag ens skulle komma på tanken? Icke. Alltså när det gäller det här med kulturminister, va, så vad ska jag säga, det där har jag faktiskt ett lysande förslag, va. Det är jag själv, alltså Göran Greider, alltså. Jag menar, jag är ju kulturen på något sätt personifierad, va. Jag sysslar ju med de kulturyttlingar som är mest betydelsefulla i samhället, va, liksom. Och det är ju det här med klädmode, va. Ja, ni skrattar, men jag har skrivit boken Stil och politik, va. Och jag menar, jag har ju blivit någon slags modeikon på något sätt, va. Jag menar, det sprider sig i hela samhället. Vi har ju sett, det räcker med att titta på campingplatser och på köpcentra och på fängelser. Alla klär sig som mig, va. Och därför undrar jag, Mona... Men du, jag har en fin röd väska. Jag tror den skulle passa till den här outfiten. Du kan få låna den. Du får det lite stil. Ja, jag kanske inne på... Ja, det kan vara lite väljärv. Alltså, du är lite väljärv ibland. Men alltså, skulle du vilja ha ett moderåd av mig istället för tvärtom? Nej. Men du kommer inte undan, för här kommer det, jag har en liten sak här, och det är faktiskt någonting, ja, det är inte den här konsumpassen, kastar ni i för sig den snyggare än dina väskor och så. Utan det är ju så att en keps, eller som ju ett klädesplagg heter, den har ju personifierat ju människor och kan ju få fram ett budskap, och jag tror att för att markera och men kom till saken. Jag visste, nej, men alltså, vet du vad, är det insektigt eller så? Där fick jag den. Ja, men du gillar ju Springsteen också, så att, jag har en sån här variant i klädesplagg här. Du kan väl ta på den, så du markerar för de rödgröna också. Vem säger som bestämmer, så att säga. Så får du visa upp den för den var faktiskt bra. Bossen. Prova den, det tycker jag. Jag passar inte i kepsar. Nej, men så ska man inte tänka när det gäller mode. Nej, men titta, men det är ju lysande. Det är lysande. Det var fin. Grattis till segern i förskolan. Mona Sahlin. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Hejdå. Och Göran Gabrielsson. Och Elin Brosén. Tack, Mona Sahlin. Stort tack, Mona Sahlin, för att du har kommit till oss ikväll och varit med på partiledarutfrågning. Vi vill från Norrköping och Linköping också ge dig någonting som tack, givetvis. Och vi vill skicka ut dig på en liten inspirationsresa. Vi vet ju att ni är positiva till att investera i ny tåginfrastruktur, och det är vi väldigt glada för. Så att vi tänker att vi skickar dig och ber dig att boka en resa mellan Madrid och Barcelona med höghastighetståg. Jag hänger på. Varsågod, en resecheck. Då kan vi köpa lite kläder nu. Stort tack. Det ser ju kanon ut. Tack. Välkomna tillbaka imorgon. Vi ska göra en här. Vi ses.